I don't need the artist to tell me what the sky looks like. I know what the sky looks like. I need the artist to tell me what the sky feels like. Jag var borta från skådespelande i 7 år ungefär. För det utrymme är så här litet. Och det jag kunde berätta om himlen är det här. Och när kärleken för att spela teater hade börjat vakna igen så visste jag att jag måste göra den här föreställningen först. Innan jag börjar delta i andras berättelser eller andras produktioner. Och jag kan inte integrera det här som en del av min personlighet. Det hade hänt så mycket under de där 20 åren och jag kände att jag behöver ta tag i det här och göra någonting av det. Det är inte min primära identitet. Det är någons primära identitet.